Jag har precis fyllt i lite hälsodeklarationer, vad står på programmet i övrigt? Ja, för de som inte har gjort tester så är det som gäller. Sen lite utrustningstester och de som har gjort det får väl träna. Testerna, de ser väl kanske likadana ut överallt. Hur ser du fram emot dem? Ja, ibland är tester roliga, ibland är de tuffa. Men jag vet inte exakt vilka tester det är jag kommer få möta när jag kommer upp. Men det kommer säkert bli intressant oavsett. Nu väntar en lång sommar. Du ska prata ihop dig med en gammal bekant, Patrik Högberg, om fysträning. Vad skulle du säga till honom att du vill lägga fokus på? Nej, men det är som varje sommar man vill lägga fokus på mycket styrka och explosivitet, dels för mig i alla fall. Och sen kommer det bli hårt jobb med löpning och allt vad det är. Jag kommer ihåg hur Pat var när han var här och det var hård träning som gällde. Och det ser jag fram emot. Hammarbybacken var ett vanligt inslag då. Det var inte så vanligt i fjol, men du kanske vill ha tillbaka det? Nej, jag har hört att de har tagit bort det där lite grann. Men jag får se vad han hittar på. Han brukar ha några roliga övningar och komma med, så nej, men det blir kul. Och i värsta fall så har ju tränaren slängt in lite ispass nu också. Ja, jag hörde det och det ska bli jäkligt kul, så vi får se det, hur man står sig nu efter våren här, men det ska också bli jäkligt kul att komma på is och få känna på skridskorna och glidet och skotten och allt vad det är, men man får väl vara lite försiktig i början. Ja, precis kört bandet där, VO2. Hur tufft är det? Det är tufft. Det är tufft, jag minns det. Så det var precis som vanligt. Men det var bara att kriga sig igenom och längta mot slutet av testet där. Så det var kul. Kan du beskriva känslan av att springa med den där masken på? Ja, alltså fan, det är tufft. Man vet när man tar på sig bandet så har man 8 minuters... Hårt jobb med på löpningen då. Så det är en lite speciell känsla. Det är inte som att gå ut och löpa ett Cooper-test eller något annat. Men det är bra, man får en bra värdemätning på var man ligger. Och så får man jobba framåt från det. Ja, precis. Hur viktigt är det att ha koll på det här värdet? Tycker du personligen? Nej, men det är jätteviktigt. Nu vet jag var jag ligger och får ta ett snack med tränaren här efter. Och får vi se vad vi ska jobba på. Sen har jag lite andra test som ska göras också. Så, nej, men det är bra. Snart ska David köra, en gamla lagkompis här. Han har aldrig kört det här. Minns du hur det var första gången? Jag har skrämt upp honom ordentligt här, så jag tror han är ganska rädd. Men första gången, alltså, då var man nervös. Det var man. Så det, jag tror han är lite nervös också faktiskt. Det blir kul det. Första passet på bandet avklarat. Hur var det? Det var tufft. Det var jäkligt tufft. Lite ovant att springa med en sån här mask på huvudet också. Så det. Men det släpptes en sån. Det gick helt okej. Kan du beskriva känslan att springa med masken? Kan ju springa 3 km lopp med en plastpåse runt huvudet ungefär. Det låter inte som en särskilt angenäm känsla. Hur är det att fortsätta springa i 9 minuter ungefär? Ja, nej, det är inte så skönt, men det är bara att lägga i det. Det är över efter 9 minuter, så det är ganska lindrigt ändå. Hur är känslan i hela kroppen, ben, andning? Det är väl inte som det är på slutet av sommaren, men det är ju alltid så här i början. Det är lite tufft då. Ja, hur ändras den fysiska statusen, tycker du, under säsongen och under försäsongen? När är den egentligen som bäst? Ja, nej, men det är lite sämre på under vinterhalvåret där, men det går ganska snabbt att träna tillbaka. Du, nu av
avklarat det här. Hur känns det att gå vidare från det här med det resultatet du fick? Du har ju inte så mycket att jämföra med. Nej, precis. Så det är väl, det känns bra. Det var helt okej ändå.